Kinder rånar, villaägare börjar skotta, barnen bygger snögubbar, eller snökojor, eller kanske kastar snöbollar. Den vita marken bländar innan lastbilen kommer och sandar. Natten ljusnar, dammet virvlar. Människor börjar sola, jag hör mopeder vråla. Påsken är slut och gräset grönskar. Sommaren gror, snart är sommaren här. Fan vad det ska bli skönt. Natten mörknar och snart är hösten här. Med dess kalla vind smeker den min kin, likt en mor smeker sitt barn. Jag längtar till sommaren här, för då får jag cykla. Då får jag cykla till dig. Jag ska ta dig i min famn och säga jag älskar dig. Slut.